Där fick vi se IKK-talet. Fiskerande Ville. Mycket längre fram, det är 2 meter från hörnflaggan. Okej, okay, okay, jag kör, jag kollar här åt dig. Knuff i ryggen, vi knuffar honom. Nummer 2 skulle ta emot den och bli knuffad. Farligt spel. Frispark, det kan inte bli en hörna om du knuffar honom så, det går inte. Det hade blivit hörna annars. Målvakt, målvakt, frispark, rätt ställe. Vänta, 19, 19 kapten! Nej, 19, 19! Nej, sluta med detta, sluta, jag ska snacka. Vänta, vänta. Första läget håller på att dra, sen tar ni en risk här. Ta inte den risken att fälla sig, okej? Hög spark, farlig spark. Ja. Nej, det var armen när han tog emot den. Det blir frispark. Jättefarligt in på spelaren. Han försökte ta bollen men han misslyckades. Vad ska jag göra? Han tar ju bollen, jag nickar den! Det är han som nickar. Jag nickar den! Det är han som nickar. Det är jag som nickar den, man. Men satsningen är jättefarlig, okay. Så det blir okay. Kolla, okay. Resultat. Det är en nickduell, yes. Som han förlorar. Nej, du skojar. Får jag frispark nästa gång han förlorar? Man kan vinna boll, men går man in vårdslös så är det gult. Det var länge borta. Domaren eller vad är det för något? Satsning. Jag tycker du går in för mycket fart och tar en risk. Jag håller med att ta bollen. Men till vilket pris som helst det går inte. Men om jag är först på bollen. Mm, ja, man kan. Men tänk dig ibland när man först på bollen går in med dobbar till exempel. Ja, dobbar, ja, det förstår jag. Men här är din kraft rakt in i spelet. Resultatet blir ju rätta. Du kan inte stå för att han landar fel. Nej. Men samtidigt är det att du går in med den farten att det händer. Okay. Jag hade önskat att du tog bollen rent. Ja, men jag vet att du inte vill. Nej, nej, men ja. Så som jag såg det är att jag tar bollen och sen kommer han och sen landar jag på honom. För mig annars hade han landat på mig. Fattar du, om det var så jag förstår mig. För mig är det att du ser att han är där, han är framför den. Det är inte död vinkel. Att du inte såg honom alls. Jag tycker det är fel att bara ge frispark. Eller inget alls. För det är alltså Axel där, det är för att jag landar på honom. Så, ja. Jag kan förstå om man tycker att det är, för bollen är här i luften. Jag tycker att båda går in. Ibland är det så att man har noll avsikt, men man kan ändå få kort. Jag tyckte så där. Nej, jag förstår. Tretton! Nej, det är inte söka. Han blir fälld. Han försöker stå upp. Han kan inte göra det när han blir fälld så. Han försökte stå upp. Han försökte stå upp. Han står där 2 meter ifrån. Herregud, kom igen! Nära, nära, nära! Nej! Jo! Vad är det för strid? 50% rea. Yeah.
Tyvärr var den ute, jag kan inte ge dig. Den var ute innan, jag kan inte ge dig frispark. Du hade fått den annars. Men den var ute innan.